Den här ukrainska soldaten stormar en rysk skyttegrav nära Bachmut när han plötsligt slängs till marken. Han träffas av splittret från en rysk granat. Trots sin svårt skadade hand fortsätter han att skjuta. Men sekunder senare får hans kamrat slut på ammunition. Han slänger då över sitt vapen till honom och springer tillbaka för att få sjukvård. Soldaten heter Stanislav och brittiska tidningen The Sun har pratat med honom efter videon på hans bravader spreds på sociala medier. Till tidningen säger han: folk i Europa måste veta att det här kriget är nära. Kriget är här, i Ukraina, och inte i ditt land. Inte i Europa, för vi står här och slåss här. Stanislav berättar att han stridit i Bachmut sedan sommaren 2022 och han har blivit skadad 3 gånger sedan dess. Men han planerar inte att sluta strida för sitt hemland någon gång snart. Så snart jag mår bra igen kommer jag att återvända till fronten, säger han till tidningen. Säg bara så! Vem strälar nu med mig?